Hej på er och välkomna till en ny video. Och dagens video är i betalt samarbete med HelloFresh. Och till er som har följt mig under en lång tid vet ju att jag älskar ju HelloFresh. Jag och min man använder ju HelloFresh väldigt ofta i vardagen. Ni vet liksom perioder där man är så oinspirerad när det kommer till mat. Man har ingen aning vad man vill äta. Och då kommer ju HelloFresh in i bilden och bara löser allt åt den. Och det är verkligen så kul att sitta inne på HelloFresh-appen varje vecka och liksom bestämma mellan så många maträtter vad vi vill äta. Och det finns verkligen någonting för alla. Vegetariskt, det finns kött och grönt, rätter som går snabbt att göra, you name it. Och idag så har jag gjort min favoritmaträtt från HelloFresh. Den här har lagats många gånger i det här hemmet. Och det är ju citronstekt lax. Alltså, ser ni på det här? Det här är så fräscht och så gott och så enkelt. Så här ser recepten ut. De är alltså superenkla att följa. Och med min kod HEYMISSLISABELLE, eller om ni skannar QR-koden på skärmen, så får ni upp till 1359 kronor rabatt på era första 5 boxar. Och jag har även lagt en länk i beskrivningen till HelloFresh. Så idag så ska vi göra en liten mukbang. Ni har fått ställa frågor och problem och jag ska njuta av min fantastiska lunch här. Vi kör väl igång. Jag ska ju faktiskt börja med att smaka på det här. Men jag vet ju redan att det här är så gott. Det är liksom ingen snack om saken. Vi tar lite lax. Lite potatis och aioli. Ett första problem. Hur vet man när det är dags att lämna en relation? Om man frågar mig om hjälp med saker. Jag är väldigt, alltså rak. Jag känner ju liksom så här att, spontant, går man redan i tankarna om hur vet man om det är dags att lämna en relation, då är det nog ganska dags. Sen så är det ju såklart att många problem eller så som uppstår i en relation går ju att lösa, bara man pratar om det. Men om man känner att nej, men det spelar ingen roll om vi löser de där problemen, då, alltså det är ändå ett svar i sig. Sen det är liksom inte fel att fundera över sin relation, liksom vad kan bli bättre, bla bla bla. Men om det är liksom mer dåligt än bra, då är det nog dags, va? Och sen är det såklart så att det är skitjobbigt, säkert. Alltså jag själv har inte gått igenom ett breakup, men jag har ju sett många av mina kompisar gå igenom det, funnits där för dem. Det är ju svårt. Så att jag kan tänka mig att det kan vara den här rädslan av att liksom att vara själv, liksom att man inte vill det och att det är därför man stannar kvar. Också så här, ja men ifall en dålig relation, att men det var ju bra i början, det kan ju bli det igen. Och det är väldigt lätt att fastna i sådana tankar, tror jag. Det är det jag liksom har hört när jag har pratat med mina kompisar, att de bra stunderna väger över liksom, och det får en att stanna kvar. Jag tror att det är väldigt viktigt att lyssna på sig själv. Ens magkänsla är rätt i majoriteten av fallen. Jag önskar dig lycka till och hoppas verkligen att du kommer fram till ett bra svar för dig själv. Hur vill du bo i framtiden? Hus, gård, lägenhet? Just nu så är det liksom lägenhet. Jag älskar att bo i lägenhet. Jag är uppvuxen med att bara bo i hus. Och det är ju väldigt nice. Det är kul liksom när man är liten. Man kan springa på gården. Det huset jag föddes i. Det var liksom, bara den layouten och hur det låg, det var helt magiskt. Det var liksom berg och massa träd. Alltså det kändes som att vi levde i Tarzan. Alltså vi klättrade i fallna träd över ett stup. Alltså det var så kul och vi lekte apor och såhär. Och i skogen så lekte vi Sagan om ringen. Och typ såhär sprang från orcher och grejer. Jag känner liksom att det där vill inte jag göra nu som 22-åring liksom. Så att så taggade jag kanske inte på att bo i hus nu. Jag tycker att det är otroligt skönt att bo i lägenhet. Man behöver inte tänka på så mycket med underhåll. Och så vi bor ju i en hyresrätt också. Så att då behöver inte vi hålla på så mycket med det. Jag tänker liksom så här, i framtiden när vi har barn, om vi har barn, att det är nog kul att bo i hus då. För att jag vill ändå att barnen ska ha lite samma uppväxt som jag med det liksom. Med en stor gård och bara springa runt och leka liksom. Och
sådär, inte i siktet just nu. Jag älskar att bo i lägenhet. Jag kan gärna tänka mig att flytta till en större lägenhet. Hur släpper man någon som behandlar en dåligt? Med den tiden jag hade var han underbar. Detta är då ett situationship den här tjejen hade i 3 månader. Och har gått ett halvår nu och vill bara tillbaka till honom. Detta är lite snarlik fråga som tidigare. Men här beskriver ju den här tjejen att den här killen behandlade henne dåligt. Men att hon saknar honom för att han var ju underbar ibland liksom. Och det är ju det här med att liksom respektera sig själv. Och liksom, men du mådde ju inte bra med honom. Även fall små stunder var bra, så väger ju inte det upp det dåliga. Det är det man måste förstå liksom, och tänka liksom att du är värd, alltså, underbart hela tiden. Sen är det klart liksom att i en relation, det är aldrig perfekt. Jag menar, med mig och Carl, det är inte heller perfekt hela tiden, såklart. Alltså, man kommer i duster, man kan tjafsa över grejer, men i de tjafsen så är det viktigt att tänka på liksom, finns grundrespekten till varandra och att man inte går över en gräns liksom. Man måste kunna prata om saker som man känner är ett problem, men det ska inte gå över till att man är disrespectful mot varandra och behandlar en andra dåligt. Då är inte det en bra relation att vara i. Försök typ tänka så här. Om det här hade varit din vän som var i en relation med den här killen, eller hade en relation med den här killen och saknar det och pratar med dig om att hon saknar det, vad hade du gett för råd till henne? Hade du sagt, men gud, jag går tillbaka? Nej, jag tror inte det liksom. Jag tror att du hade sagt, men du måste respektera dig själv, du förtjänar så mycket bättre. Och det är viktigt att tänka på att det man förmedlar till andra, vad de förtjänar, det förtjänar ju du med liksom. Det skulle jag säga. Hur håller man motivationen till träning? Gå alltid en kort stund och sen tappas det. Det här förstår jag. Jag har väl haft lite så, alltså det senaste, över jul och nyår, att jag har inte haft tid. Jag har haft en del jobb och grejer, och sen jul, nyår kommer i vägen liksom. Det är så här, det är också okej. Man behöver inte heller ha sån press på sig själv. Det försöker ju verkligen jag att inte ha, för att liksom, är det en period jag inte känner för det, då ska inte jag tvinga mig till någonting. Sen så är det skillnad på ifall jag känner så här, nej men nu är jag bara lat och inte pallar. Men sen är det en annan sak att jag bara, nej men jag är inte sugen, jag känner inte att jag vill detta just nu liksom. Och det är okej liksom. Så att jag har ju vissa perioder där, nej, jag engagerar mig inte jättemycket i det. Och det är okej liksom. Men det här med att, så hur man håller motivationen, det är svårt. Mycket tror jag handlar om disciplin. Och det kan vara svårt. Jag gör mig alltid på förmiddagen. Och då är det liksom så här, det är skönt att ligga kvar lite i sängen, vet du. Men nej, alltså tänk känslan när man har varit på gymmet. Man bara så här, varför gör jag inte det här oftare? För att det är verkligen så här, man mår bra av att röra på sig. Sen är det viktigt att komma ihåg att alltså, röra på sig hälsosamt. För en rimlig andeledning liksom. Du kan prova något nytt i träningen. Ibland kan jag känna att det blir lite väl enformigt. Då ändrar jag om lite, kanske gör några nya övningar, eller att du gör det du tycker är kul på gymmet. För typ såhär, jag föredrar, jag tycker att det är så mycket roligare att göra armar och överkropp. Och har jag haft då en period där jag såhär bara, nej jag är inte sugen, nej, men då går jag och gör ett arm pass och då tycker jag att det är kul. Eller att man typ såhär, nej men nu ska jag gå lite mer på bandet ett tag. Alltså såhär att man varierar lite. Det brukar jag göra när jag känner att det är lite tråkigt. Bästa tipsen för att våga börja gymma själv. Jag har ju haft såhär att jag tycker det är jätteotäckt med att såhär gå ut själv och sådana saker tidigare. I och med att jag har haft såhär social ångest liksom. Mitt tips är väl att börja med att kanske gymma med någon. Det gjorde jag. Gymma med lite kompisar och sånt här. För att då liksom vänja sig med alltså hur det är att gå på ett gym och hur det fungerar. För att jag hade liksom inte gjort det i mina tonår liksom. Gått på gym liksom. Så att först liksom hänga med någon. För att lära sig hur allt funkar och alla maskiner och sånt här.
Sen, alltså, grejen är att det är svårt för mig att rekommendera detta eftersom att jag, alltså, jobbar ju hemifrån. Men alltså, för mig är ju det att gymma på tider där det inte är andra där. För mig blir det då förmiddagen. Då är det alltid lugnt på gymmet. Så att exempelvis med skolan, om du går på gymnasiet, då kan du ta och gå till gymmet då exempelvis en förmiddag där du börjar sent. Så att det inte är så många där. Också så här, på helger har jag upplevt att det är väldigt lugnt på, ja men typ så här en lördag förmiddag. Då kan du ju liksom, ja, börja gå på såna tider där det är lugnare på gymmet. Så man vänjer sig och så att man får lite självförtroende. Och sen så spelar det ingen roll vilken tid man är där sen efter det. Mina vänner har börjat frysa ut mig. Och tillsammans börjat gå emot mig. Vad ska jag göra? Det här kan jag verkligen relatera till. Det var ju så mobbningen mot mig började. Att mina bästa vänner bara från en dag till en annan vände sig emot mig. Och jag fick aldrig ett svar på varför. Sen så behöver det inte gå till den här graden. Men jag vill bara poängtera att jag förstår och vet hur det är. Är det här dina nära vänner så förtjänar du att veta varför och vad du har gjort. För att jag tycker att det är en väldigt grov grej att bara stänga ut någon utan att förklara för den och ge den en möjlighet till förbättring. Det kan vara så att de har upplevt någonting som de kanske blir sårade över. Men att de då inte har vågat ta det. Och då, det är liksom så här att förtjänar inte du att veta det liksom. Det är också det att det är en sån grov grej att bara gå från att prata till att frysa ut någon. Däremellan borde det finnas ett samtal liksom, att det här har vi upplevt, kan vi lösa det här och fortsätta vara vänner liksom. Så jag tycker att du borde försöka sätta dig ner med dem och prata om det. Liksom sträcka ut en hand, en sista försök liksom. Men sen om de inte tar emot det, då tyvärr så blir det ju att liksom inse att nej, men de vill inte dem så kan ju inte du göra så mycket. Men då kan du ändå gå ut med huvudet högt att du försökte ta ett samtal med dem, men att de inte var approachable. Och det får stå på dem då liksom. Man ska aldrig jaga personer som inte vill hänga med en. Det finns faktiskt många som skulle vilja hänga med dig. Hur tycker du man kan stötta en nära vän som precis börjat på antidepressiva? Jag, till er som inte vet, gick ju på antidepp i 2 år. Något som är liksom att veta med antidepp, det är ju att de första veckorna är sämre, alltså att man mår ännu sämre än vad man redan gör innan det börjar bli bättre, för att det har att göra med att medicinen ska stabilisera sig och ja, man ska vänja in sig på den, och då blir det ofta ett nerhack innan det börjar gå uppåt och hjälpa. Och det har också att göra med att man måste hitta rätt dos, och det kan också ta några veckor, för det tar ju lite tid för liksom, om man höjer dosen, att märka av det liksom. Tyckte jag, alltså så här, att ha mina vänner nära under den perioden var otroligt värdefullt. Just liksom det här med att man känner att man mår ännu sämre än vad man redan gjorde innan man började. Och därför uppskattade jag jättemycket att mina tjejkompisar ville komma över och hänga med mig. Att jag inte behövde vara själv så mycket. Hitta på saker. Kanske bara sitta och kolla på en film. Det behöver inte vara något avancerat. Kunna åka till något ställe och käka tillsammans. Liksom komma ut från lägenheten hjälpte mig jättemycket och komma på andra tankar. Så det skulle jag rekommendera som vän till någon som börjar på antidepp, att försöka hänga med personen lite extra, särskilt under den första tiden, för att det är då man, jag skulle säga, behöver det som allra mest. Vi kör sista frågan. Hur vågar man gå in i ett förhållande när man inte har varit i ett innan? Det här kan jag relatera till, eftersom att mitt förhållande nu är mitt första. Och alltså det är så många grejer med våran, vad säger man, historia som ifrågasätter så här, hur vågar jag allt det här? Alltså bara det liksom att åka så här 5 timmar ner till en annan stad och träffa en kille, alltså så här, vem gör det? Jag gjorde detta, och jag, alltså jag då som
hade suttit instängd i min stuga i 2 år. Alltså så rädd för att prata med människor. Hade inga kompisar, pratade inte med någon utöver min familj. Och jag bara, ja, det här känns bra, jag åker ner dit liksom. Det blir kul. Alltså, vem, var fick jag det modet ifrån? Det undrar jag än idag. Men jag tror att det var så menat att vi skulle träffas. Men hur man vågar då gå in i ett förhållande där man inte har varit där innan. Jag tror faktiskt att man känner det alltså. Ifall personen är rätt, då blir det så självklart. Och det var det jag kommit fram till. Att hur vågar jag göra de här sakerna? Och det var nog bara för att det kändes bara rätt på en gång. Och då fanns det inget tvivel. Det var så självklart för mig. Och då bara gjorde jag det. Är det rätt så är det lätt. Det är det jag brukar säga. Då finns det liksom inga tvivel. Eller visst, alltså man kan ju tycka det är lite så här läskigt. Alltså en vad säger man, en outforskad mark. Men det är det som också är kul. Alltså det är det som gör kärlek. Alltså att det blir så nyfiket kring det. Sen är det svårt att veta liksom om den första man går in i ett förhållande blir den man kommer vara med för evigt. Det är inte självklart. Men jag tror att det är så här: you win some, you lose some. Och man måste bara våga slänga sig ut. För att det är väl det som är en del av kärleken, att det är läskigt. Och man är rädd för att bli sårad. Men det är ju lite en risk att ta. Sen behöver det inte bli så. Men det är väl en del av det. Att det kan bli så, men det kan också inte bli så. Jag tror bara att man måste slänga sig ut och prova. Och är det inte rätt, nej, men då är det inte det. Och det är okej, för att man passar inte med alla. Men man måste försöka och våga slänga sig ut för att veta. Det är väl det helt enkelt. Nu är jag så nöjd i magen. Jag är så glad och mätt och nöjd. Det här är verkligen så gott. En av mina, som sagt, favorit maträtter från HelloFresh. Och jag hoppas verkligen att ni tyckte att det var kul att kolla på den här videon. Och glöm nu som sagt inte min rabattkod HeyMissLisabell, som ger er upp till 1359 kronor i rabatt. Eller så tar ni och skannar QR-koden på skärmen. Och det finns även en länk i beskrivningen. Tusen tack hörni för att ni kollade på den här videon. Ni får ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!